Den här videon handlar om ett väldigt centralt begrepp i kursen, nämligen arkitekturella beslut och varför de är så viktiga och hur vi ska ta dem. Och det här dokumentet, som förstås också finns på kurswebben, innehåller en utförlig beskrivning av arkitekturella beslut och hur de ska hanteras och vad vi ska tänka på när vi tar beslut och så vidare. Så det här är en ganska kort video eftersom det mesta finns i dokumentet. Det skulle bli som att bara läsa högt ur dokumentet om jag gick igenom det ordentligt igen här. Så jag rekommenderar att läsa det här dokumentet och istället tänker jag här bara belysa några viktiga aspekter. Så låt oss göra det. Så det första och absolut viktigaste är att överhuvudtaget ta beslut. Kan hända, har vi en dålig process för att ta beslut, kan hända att har vi fel beslut, sånt händer, men då kan vi förbättra oss, göra det bättre. Om vi överhuvudtaget inte ens fattar att vi har tagit ett beslut, då är vi inte ens på banan och vet har inte ens någonting att förbättra. Så det viktigaste är att överhuvudtaget inse när vi tar ett arkitekturella beslut och att alltid reflektera över för- och nackdelar och ta medvetna beslut. Men eftersom det blir så ohyggligt mycket fokus på att reflektera omkring besluten, så vill jag också säga att överarbeta det inte. Vi ska inte överarbeta beslutsprocessen till den punkt när vi blir, när allt känns farligt och vi inte vågar fatta något beslut överhuvudtaget. Det är inte meningen att få någon sorts beslutsångest, utan det viktiga är att vara medveten om att fatta beslut när vi fattar beslut. Så vilka beslut är arkitekturella? Finns det icke-arkitekturella beslut som vi kan ta lite lättare på? Ja, det gör det. Man kan säga att ett beslut är arkitekturellt om det påverkar någonting mer än just den punkt som beslutet tas om. Som ett exempel, och som också finns i dokumentet, så kan man ta ett namnge en variabel. Hur vi ska namnge variabler och riktlinjer för det är arkitekturella beslut, eftersom de påverkar många olika ställen. Flera olika variabler, alla, helt enkelt. Däremot, vilket namn jag ska ge till en viss speciell variabel på en viss kodrad, det påverkar ju bara just den variabeln, alltså inte ett arkitekturellt beslut, som jag då kanske kan ta något lättare på eftersom det inte påverkar andra ställen. Dessutom kan man ju säga att om vi har tagit bra arkitekturella beslut, då blir de andra icke-arkitekturella besluten lättare, därför att de arkitekturella besluten kommer att ge oss riktlinjer. Så om vi till exempel har bestämt vissa riktlinjer för hur variabler ska namnges, ja, då kommer de att hjälpa mig att hitta på namnet till just den här speciella variabeln som jag håller på med nu. Men kanske om det är något, om jag däremot gör någonting, om jag ska göra någonting i koden, och så blir jag osäker på hur ska det här gå till och börjar tänka, ja men om jag gör så då får det den påverkar det på det viset där, och gör jag så påverkar det på det viset där, då tyder det på att det fattas ett arkitekturellt beslut, för då håller jag ju på och funderar kring aspekter på andra ställen i koden så att säga, och då om det här som jag gör nu, och då har jag förmodligen missat att fatta ett arkitekturellt, åtminstone är det fullt möjligt att jag missat att fatta ett arkitekturellt beslut omkring det här som jag håller på med nu, eftersom det finns en sån osäkerhet hur det påverkar systemet i stort. Okej, sen kan man ju fråga sig, vad ska vi tänka på när vi fattar arkitekturella beslut? Men då finns det en lång lista i det här dokumentet med saker som är bra att tänka på och saker som inte är bra att tänka på. Så jag tänker helt enkelt inte gå igenom det nu, utan jag hänvisar till att läsa dokumentet där. Nästa punkt är en rekommendation att skriva ner besluten. Det kan alltid vara en bra praxis i ett projekt att på något sätt skriva ner besluten. Om inte annat så för att lite formalisera beslutsprocessen. Kanske åtminstone i början av ett projekt att skriva ner. Jag är inget stort fan av att underhålla en massa dokument och skapa en massa artefakter som utöver själva koden. Det tenderar bara att bli jobbigt att underhålla och göra processen långsam och stelbent, och risken finns alltid att misslyckas och underhålla dem och så vidare. Men jag tror att åtminstone som sagt i början av ett projekt kan det vara bra att skriva ner besluten, kanske om inte annat för att formalisera som sagt och bromsa ner beslutsprocessen lite grann, så vi får tvinga oss att tänka igenom det.
Men i det här projektet, i den här kursen, eftersom det är en kurs som handlar just om arkitekturella beslut och arkitektur, så är det ett krav. Alla grupper måste underhålla ett sådant beslut med arkitekturella beslut. Och som framgår av listan med betygsgrundande uppgifter så ska det bifogas till slutrapporten, det dokumentet. Och till slut, var ska vi börja? Hur börjar vi med beslutsfattandet och vilka beslut ska vi ta först? Det står också ganska utförligt i dokumentet, så jag tänker inte gå igenom det heller. Utan i dokumentet finns inte krav på vilka beslut som ska fattas, utan exempel på ett beslut som sannolikt behöver fattas tidigt för att hjälpa till att komma igång med beslutsprocessen. Ett beslut som behöver fattas tidigt, det är ju hur vi fattar beslut. Det kanske är det allra första beslutet att fatta. För innan vi har bestämt hur vår beslutsprocess ser ut och hur vi dokumenterar besluten, vilket är ett krav i projektet, så går det ju inte att fatta något beslut alls utan att bryta mot det. Det kommer ju att påverkas. Jag menar, första gången jag ska fatta ett beslut så kommer jag att fatta ett arkitekturellt beslut, nämligen hur jag fattar det beslutet. Så det kanske är det allra bästa sättet att börja. Yes, så det var några ord om det här dokumentet då.